Jävlar, nu går det undan. Svänger du? Ja, det är mycket bra. Här är ett perfekt område. Du ser, det är så här gamla hus runt om. Så där ska vi laga mat. Jaha, Micke. Nu står vi här på Jan Karlsgården som är ju typ ett utomhusmuseum med massa bondehus från 1800-talet. Mm. Jag har läst på lite nu. Du har gjort det. Ja, men vad duktigt. Och det är ju nästan min bakgård det här. Ja. Jag har ju smakbyn där och sen har vi också kaféet här i Jan Karlsgården. Så att här så är det jag som klipper gräsmattorna och... Är det det? Nej. gick på det. Nej, ja, inte nu, men man vet väl aldrig. För det här brukar det vara, den här årstiden så brukar det vara mycket folk. Här brukar det vimla bara. Tsch, som har gått och titta. Mm. Så kommer de in, dricker kaffe, ner och äter, grejer på. Och då är det roligt. Ja, nu ska vi laga. Och lamm, det är ju på Åland. Det ser man ju överallt egentligen. Ja. Och så har jag lammnacken. För jag tycker att det köttet är otroligt gott. Det sättet att det är ett ganska hårt kött som man får koka på det lite. Och man får, det blir en helt annan konsistens för det har insprängt fett i det också. Det ska vi göra som en liten ragu då, så att vi ska ha lite mörklor i det här också. Ja. Och mörklor vet du, det är ju lite så här att kan man använda mörklor och sånt. Själv så använder jag ju bara toppmörklor. Varför säger vi inte ta kantareller då? Ja, kantareller skulle vara jättegott också. Ja. Men nu är det ju säsong för mörklorna. Jaha. Så mörklorna kommer ju nu. Liksom, okay. Du kan ju hitta dem lite överallt. Och det är klart att vi ska ha mörklor då. Ja, det ska vi ha. Ja. Men mörklor är inte bara att plocka och börja äta. Utan det är jätteviktigt då först med mörklorna att man ska blanscha dem. Och det betyder att man förväller dem. Man kokar dem. Och då sätter man mörklorna i vatten, kokande vatten. Sätter dem i och så får de koka i 10 minuter. Sen tar man och tömmer bort vattnet. Och sen så sköljer man av dem. Därför det kan finnas lite sand och sånt i mörklor också. Okej. Du kan göra det 3 gånger. Och sedan har vi lite ny potatis som är färdigkokt för att underlätta. Och sen har vi lite rönnbärsgelé. Medan jag börjar hacka mörklor så ska du få ta hand om den här lammnacken då. Och det är ju det som sitter här bakom då. Och det du börjar med här är att du tar liksom loss så här kött ifrån det här. Och det här märker du ju att det är lätt att plocka bort köttet ifrån själva benet. Så därför det här är ju mörkokat. Då tar jag själva de här toppmörklorna som är blanschade. Och tar en hög så här. Och de här så ska man hacka jättefint. Har kokat dem nu eller är de... Jo, de är kokta. Får man smaka 3 gånger, lite? Kan man äta nu? Jo, det kan du göra. Om du vill smaka på dem då. Jag tycker att det här påminner kanske lite, nästan om tryffel. Lite exklusivt. Smakar känner inte där jättemycket, eller? Nej, och det är ju när du har blanschat dem. Visst känner du ju lite av den här mörkelsmaken. Ja, där kom den. Den var sen. Men i Sverige är det väl helt förbjudet, tror jag, att äta mörklor. Men i Finland nu får vi använda lite mörklor. Som är. Jag vet att jag har haft kollegor i Sverige som har gjort mat med mörklor och det har blivit jävla livet. Så vi får ju se hur det här går för oss nu. Men man behöver ju inte använda mörklor, utan man kan ju också använda kantareller kan man ju också använda. Det är ju också en rolig grej här, så är det ju med kaffet. Här i så har man ju mycket starkare kaffe än man dricker. Mm. Det är ju helrost. Och i Finland så har vi halvrost. Och när vi har grupper och sånt som kommer så får man se om det är svenska grupper eller om det är finska grupper som kommer. För om svenska grupper får finsk kaffe så är de, nej men det här är ju misslyckat. Här har man ju för mycket vatten. Jaha. Och tvärtom, om finska gäster kommer och dricker svensk kaffe så är de, oj hur länge har det här stått på? Jäklar vad starkt det här är. Så där sätter jag i dem. Det här är ju härligt ljud, man hör bara. Ja men faktiskt. Alltså vilket mört kött det här var. Ja. Har du smakat på det? Nej, får jag göra det med? Det kan du också göra. Ganska stor bit. Mörk är vi ju rätt stora producenter av på Åland. Vi odlar ju otroligt mycket lök här på Åland. Ja. Och som vi exporterar då till fastlandet. Och fastlandet är ju Finland. Och det är Finland, ja. Vi bor ju faktiskt på en ö.
Och vi ålänningar har ju svårt att tänka oss att vi bor på en ö. För oss är ju det liksom, det är ju nästan fastland för oss. Och sen har vi våran skärgård som ligger emellan då, emot finska sidan. Ja, men precis. Och det är ju lite liksom konstigt att vi... För Åland har ju, det är ju väldigt många öar det här. Jo. Hur många öar består Åland av? Ja, just den lektionen så var jag borta. Jag tror att jag var sjuk. Bara runt någonting, 6 000, 700, 800, ja. 7 000. Ja. Okay. Här är ju också, här på Jan Karlsgården så är det ju ganska fint med det här friluftsmuseet här. Så här kan man ju gå och titta på hur det var förr och hur man bodde och sådana saker. Alltså det är ju otroligt fin omgivning här. Ja. Man bagar stugan igång här också. Och då brukar de baka hemvete och kanelbullar och sådana saker. Och det är ju helt fantastiskt. Bra, du börjar ju hitta liksom allt kött. Så där kommer jag att ta lite kött av dig och skär ner dig i lite sådana här fina... Hur noga är vi? Vi ska inte ha något svinn här. Nej, inget svinn. Man ska inte göra sådär. Så att... Nej. Men jag tror inte vi orkar äta upp allt. Så. Och sen sätter jag det här jag hackar på själva murklorna så här. Ja. Mm. Det där är bara ben. Det blir lite hundarna där. Så. Ja, det gillar de det där. Jag brynar ihop här och nu har vi fått murklorna och bli lite liksom krispiga här. Mm. Och nu sätter vi köttet sådär. Ja. Så får det gå en liten stund. Och då kan man ju krydda på. Och sen så tar vi den åländska löken. Ska vi värma på den här. Ja. Och då tar vi ju förstås lite... Smör, det tycker vi om. Jajamensan, lite till. Så, när du säger så. Varför lägger vi dem i vatten och smör här nu? Därför att potatis, färsk potatis och sånt, så behöver lite smör. Och sen så behöver det lite sälta. Och sen så får man dem varmast, fortast, på det sätt att man har lite vatten. Så där kan man ju inte göra om man har lite rester och så äter man resten av dagen efter. Ja. Då brukar jag trycka in potatisen i mikron, men det blir ju inte så gott. Nej, då kan man ju... Ja, då ska jag ge dig ett tips. Där, för då tar du så att du kokar upp, om du har färdig liksom potatis, så kokar du upp vatten riktigt hett. Ja. Sätter du lite dill i där och salt, ganska mycket salt i det. Och sen sätter du bara i potatisen där och så ger du ett uppkok med den. Livets goda. Ja. Och grädde. Jag brukar dricka ungefär en halv liter så här på morgonen när man stiger upp. Det är så gott. Och den går jag inte på nu. Nej. Nej. Du känner mig så bra. Nu ska det här bli gott. Och då drar vi ju i liksom grädde så där lite granna. Murklorna då. Mm. Som ligger så. Så ser du löken. Och så ser du det här med själva lammet som är här. Mm. Och bara stå och titta på det där så blir man ju så här. Ja, det där ser ju otroligt gott ut. Ja. Och sen ser man ju här när det börjar bli klart. Så när bubblorna börjar bli riktigt sega och så där. Så då vet man att det börjar bli klart. Man kan ju också reda den här med lite vetemjöl eller majsena eller någonting sånt. Ja. Men jag är uppfostrad på ett gammalt sätt. Så då säger man att en bra sås reder sig själv. Hur länge ska den stå och bubbla här nu då? Ja, nu börjar du se här. Börjar bubblorna bli lite sega, va? Ja. Mm, det börjar de. Några stycken här som börjar bli riktigt varma och fina. Åh, det här doftar ju underbart. Det doftar ska man ju säga när det luktar gott här. Mm. Åh. Det här är riktigt. Så tar vi med skeden. Sätter man en klick gelé på här. För sötman behöver man lite grann också. Ja, tjusigt. Ja, ska vi ta lite. Här har vi. Oh. Den där satt vi. Ja, bra jobbat. Bra. Jag är redo. Du är redo. Tack. Då har vi sked. Tänk att äta med sked. Men det är lite lättare. Får du ta lite att man får en potatis? Vi äter ju samtidigt. Jajamensan. Som vi brukar göra. Som vi gör. Sådär. Ja. Skål på dig. Skål. Mm. Ja, det var gott. Inte mer salt kanske, gillar du salt? Ja, du kommer från Sverige, var det så? Men i Sverige äter man ju faktiskt mer salt. Men en sak så, på Robinsonön, där kryddar vi mycket salt på maten. För när man har hunger, så salt det gör nog att man, den där hungern känns lite lättare.
När jag var där på ön så sa de att jag snarkade så sött och den biten. Det var ju snällt. Ja. Men nu har jag ju fått veta efteråt att jag snarkar ju sådär riktigt. Att folk hade ett problem att sova och sånt. Nu tar vi och käkar. Ja, det gör vi. Nu har du saltat lite mer, va? Nej. Ja. Micke, tusen tack. Det här var kanongott. Ja, men vad roligt. Hörde du? Bra. Ja, tack. Då lämnar jag disken till dig nu då. Jag diskar den här gången. Tack. Bra, hej då. Hej. Hej då.